Välkommen hit, säger jag nu till artisten Robin. Jättekul att ha dig här, Robin. Välkommen. Ja, tack så mycket. Det är jätteroligt att vara här och så. Men är det okej om jag bara springer iväg en liten stund? Ska du gå? Ja, kan du bara vänta jättesnabbt? Vad ska du göra? Jag kommer. Okej. Okay. Ja. Ska vi se. Jag sprang iväg en liten stund bara. Ska vi se om... Robin? Ja, där kommer hon. Ja. Titta, vad fint. Vilken skillnad. Jo, jag tänkte höra med dig, Robin. Vad gör du nu i pauserna mellan dina skivor? Är det någon turné på gång eller sitter du bara och planerar framtiden? Det är så här många saker, men jag tänkte bara kolla med dig om jag bara kan gå en gång iväg här. Vad då, ska du gå igen? Kan du bara vänta lite grann? Jag kommer! Ja, men... Jag lovar, jag kommer! Fast... Okej. Okay. Ja. Nu kilar hon iväg en liten stund till här, ska vi se. Ja, titta. Då så. Ja, då. Ska vi se vad vi var om. Ja, just det. Jo, du har ju ett... Robin? Du har ju startat ett eget skivbolag också, Robin. Berätta lite grann. Hur känns det att driva det helt själv? Jag tycker att det är så här roligt att ha egna skivbolag. Och så. Jag skulle behöva bara gå iväg en gång till. Nej, men vet du vad, Robin? Du är jättefin. Du kan vi sitta kvar nu så fortsätter vi intervjun här bara. Ska vi se. Då ska vi se. Ja, just det. Då tänkte jag fråga... Vad hände där nu då? Då blev du kyckling. Framtiden tänker jag så här att jag ska få göra det som jag tycker är roligt och det som jag brinner för och det ska bli väldigt spännande. Lycka till, Robin. Tack så jättemycket för att du kom hit. Det gör så här, en liten grej jag ska springa och göra, bara ett byte kvar. Ja, det hinner inte.